Hej! Då är vi framme i den sista formeln gällande cirklar. Och det är att räkna ut aran av sektorn. Aran av det här området. Vi gick igenom för en tid sedan hur du räknar ut längden av en båge, det vill säga en viss del. Och som du minns så behövde man då veta antingen hur stor andel av hela cirkeln den här biten är, eller medelpunktsvinkeln, som i princip är alltså att du vet hur stor andel den är av hela cirkeln. Så medelpunktsvinkeln måste du veta, eller så måste du veta att det är en, till exempel en åttondel av hela cirkeln. Vi ska ta exempel. Medelpunktsvinkeln för en sektor är 130 grader och radien är 30 cm. Hur stor är sektorns area? Det här är ju formen för hela arean av cirkeln. Men nu har du ju bara en del. Du har 130 grader av 360 grader. Det vill säga, då ser formen ut så här. Det vill säga, så stor vinkel du har, dividerat med hela cirkeln. Det vill säga, du har 130 delar av 360 gånger arean för den här cirkeln. Det här är andelen av hela cirkeln. Igen, likadant fyller i. Nu är det ju inte arean av hela cirkeln du räknar, så att beteckna det genom att skriva sån här som kallas till nedre index, ett litet s där för att visa att det är arean av sektorn som du räknar. Och formen är alltså alfa dividerat med 360 grader gånger pi och radien i kvadrat. Och så lägger du in den information du har. Vinkeln är 130 grader av 360 grader totalt. Och arean för hela cirkeln, om den skulle vara hel, är pi gånger radien i kvadrat. Nu skulle du kunna räkna allting ihop i ett, men jag räknar det här som ett mellansteg, där det är 30 i kvadrat. Det vill säga 130, det skulle du också kunna räkna nu i det här skedet om det skulle gå jämnt ut, men det gör det inte. Till exempel 120 grader skulle ha gått jämnt ut, så jag låter det vara i bråkform fortfarande. Jag ska skriva där 900. Det vill säga 900,0 kvadratcentimeter. Och sen tar du fram räknemaskinen och slår in 130 delat med 360 gånger pi gånger 900. Och det blir 1021,017 kvadratcentimeter. Se på uppgiften hur mycket det måttet jag har. Jag har 30 cm. Jag ska ha tre gällande siffror. 1, 2, 3. Så ettan blir till en nolla, alltså 1020 kvadratcentimeter. Då har jag 1, 2, 3 gällande siffror. Så det var sektorns area i den här uppgiften. Lycka till med att räkna arean för sektorer.